Kevin Jensen, läget idag? Du har inte legat på stranden? Nej, absolut inte. Filator snart, så varit på körskolan nu faktiskt. Säkert få det klart nu och gjort så. Nej, ingen. Jag vet det. Jag har inte varit på stranden idag, inte. Ja, vad kul. Snart körkort då? Ja, snart och snart. Söker i alla fall. Kommer snart. Och mycket fotboll. Du blev ju målskytt här i helgen mot Lund. Berätta om målet. Ja, får då bollen från höger. Filip Olsson får bollen, tar en löpning, får bollen. Där han sen ska lägga in ett inlägg. Antar att han inte kommer till mig, eller ska komma till mig. Men studsar till mig, får en bra touch och ja, lägger en tågjolle. Och så ser jag den bara för att lägga in mål. Så det var en skön känsla när han gick in, det var det. Fantastiskt. Det måste vara kul att spela här på IP också inför så stor publik. Ja, det är klart. Speciellt när det kommer mycket folk också. Det är kul är det. Det är tuff konkurrens om forward-positionerna. Är det något man känner av på träningarna? Att man hela tiden måste prestera? Alltså känner av vet, tycker jag väl inte. Men alltså, vi är ju rätt många. Vi är bra allihopa, alla vill spela. Men vi är ett bra gäng också, vi stöttar varandra. Och jag menar, får man att spela den ena matchen så kommer det ju den andra. Liksom. Så, ja. Vad känner du är den största skillnaden mellan Kevin Jensen idag och den Kevin som kom upp i A-laget för första gången för 2 år sedan? Att jag är mer mogen, det är jag. Jag känner bättre fysik har jag, det vet jag. Att den kommer ju mer och mer nu som åldern. Orkar mer, jag känner mig mindre nervös när jag väl kommer in. Vågar ta för mig mer, skulle jag vilja säga. Du har också varit på några landslagsuppdrag. Hur har de varit? Vad betyder det att vara med på sådana? Ja, det har varit kul. Varit uppe i Stockholm och Bollnäs och i Spanien. Det har varit kul. Det är liksom, där får du förklarat för dig. Alltså, det är ju ett kvitto på att du har gjort det bra. Att du är på väg någonstans och att det du gör på matcherna. Och att, ja, överhuvudtaget att det du gör är bra. Sen så har det varit kul och få de minuterna man har fått och möta de bättre nationerna, till exempel som Österrike som har en bra ungdomssida till exempel, så det är bra, det är kul. Kul att höra. Ska jag springa iväg på träning nu? Måste det vara härligt att träna i det här vackra vädret vi har idag? Ja, absolut. Det är skönt nu när värmen kommer, det är det. Stort lycka till. Tack så mycket, tack.